Ronny Pappila, yes. Kungäl, IK, J18. Ja. Vinst idag mot Tingsryd AIF med 5-4. Hur summerar du matchen? Nej, jag tycker vi går ut från start och alla gubbarna jobbar och vi håller en bra disciplin. Så tycker jag vi sänker oss lite vid ungefär 5 sista minuterna i första. Men sen när vi kommer tillbaka till andra, då går alla ut för det och vi sätter 3 puckar direkt och vi sätter 3-1. Och... Mm. Så jag tycker det är ändå bra match av hela laget. Vi kämpar på och i slutet offrar sig alla och det är ingen som tänker på sig själv utan laget går i första hand hela tiden. Mm. Så jag tycker det är en bra match idag. Mm. Det var otroligt fartfylld match om man tittar på tidigare matcher. Det gick i 1 där ute. Andra perioden, ni tog ledningen med 3-1. Men innan perioden var slut så hade ni tappat den 3-1-ledningen. Vad pratar ni om i periodpassen? Ja, vi sa med att vi kan inte gå in och slappna av nu när vi har satt 3 puckar och tror att vi är liksom världsmästare, utan det gäller att bara hålla hela tiden vår egen standard och verkligen kämpa som vi gjorde för att få de målen. Och så bara hålla den standarden hela tiden. Och det gjorde att vi slappnade av lite, så tappade vi 2 puckar där då. Du gjorde ju själv mål och assist idag, 1+3 när man hade bestämt. Kan du berätta om målet? Ja, målet så kom jag i mitten i solen hos dem. Så slår jag Tingsrydpassen en felpass egentligen då. Så jag får ju bara helt öppen gata in vid mål där då. Mm. Så det var egentligen bara att sätta dit den då. Mm. Så det var gött. Mm. Jag har stått och tittat lite på det nu under den här matchen. Och i powerplay så glider du alltid ut i teckningscirkeln. Ja. Och står där ifrån, långt ifrån allt som händer. Är det för att du ska kunna servera de här crosspassen som du gjorde vid 5-4 målet? Ja, exakt. Det är för att Fimpen, han står på pointen, är att om han får för mycket tryck på sin kant så ska han kunna spela över den på min kant. Mm. Och sen är det för att jag ska kunna sjunka ner, slå till Måns. Eller jag får den av Måns och slå in till Felix då. Som det blev nu på 5-4 målet då. Mm. Så det var helt gött. Borås på söndag, idag vann de med 7-3. Och därmed 5 raka vinster. Ja. Hur går tankarna inför det? Ja, det är ett jävligt tufft motstånd. Vi har alltid haft svårt mot dem. Men om vi spelar som vi ska göra och vi inte är världsmästare nu för att vi vann en match här, så ska det nog gå jävligt bra, tror jag. Kanon. Grattis till segern och lycka till. Tack så mycket. Tack.